Emma Wikén, gick inte vidare till kvarten, men hur summerar du starten på touren? Ja, jag vet inte. Det här var väl inte riktigt min distans, så jag visste inte alls vad jag skulle kunna göra idag. Jag tror jag kanske för en gång skulle öppna lite offensivt och blev väldigt stum på andra varvet, så det är väl någonting jag kommer ta med mig. Det är som du säger, det är inte i sprinten du ska slå till under den här touren. Nej. Eller? Nej, absolut inte. Och får väl hoppas att det här var en bra genomkörare inför nästkommande tävling. Du var ganska inställd på att det inte skulle bli någon kvartsfinal, eller? Nej, men det kan jag inte säga. Jag kör sprint här två gånger tidigare och båda gångerna har gått vidare. Jag hade ändå förhoppningar, men jag känner inte att jag är jättebesviken när jag inte har gått vidare idag. Det har varit ganska mycket diskussioner om den här banan, kanske mest mot morgondagens lopp. Men är jag inne på kurvorna här och att det är ganska snävt? Vad säger du efter att ha kört i tävlingsfart nu? Jo, det är klart. Det kommer nog säkert bli väldigt tajt imorgon. Vi får se. Jag tycker ju inte att den här banan är lika som den i La Crusade, utan den tycker jag nästan var än svårare. Så att ser ändå som positivt att de har fått till den här banan. Det är som fest och coolare, eller vadå? Ja, nej. Men du, annars om man nu ser, du kanske har noterat att Stina åkte fantastiskt bra, Charlotte åkte bra, Zetlin åkte bra. Det ser ganska bra ut med formen i ert gäng. Ja, jo, jag tror att det är det, och vi har väldigt, väldigt, väldigt bra stämning i gruppen också, så vi får se hur det här blir. Det kan bli en bra nyårskaramell här på slutet av dagen, eller vad tror du? Absolut, det tror jag. Tack.